Nu ska vi pröva fiskelyckan. Har inte varit någon gång att försöka än. Och inte har vi fått något heller. Fast det är fina håller sig. På väg att cykla till Ferragudo. Cyklar man efter strandpromenaden här i Portimão. Mot Ferragudo per cykel. Stranden är Ferragudo. Cykelvägen ner tillbaks till huvudgatan antar jag, gärna förra gud. Vi chansar. Förra gud och stad. Infarten till Algarve-deltat. Där sandbanken flyttar sig och dit ska vi åka in och se om vi hittar någonstans att ankra. Det blir spännande. Vi tror det är högvatten nu, va? Det är mitt emellan ög och lår. Ja, det var någon som sa att det är en bra tid att åka in så att vi får se vart vi hamnar till slut. Där borta är Lagos. Vi ska åka sen i helgen kanske. Vi har vågorna med oss när vi åker in i den här lilla passagen. Här kan man stå ankrad antingen alldeles innanför. Eller så kan man fortsätta lite längre. Solnedgång över Algarve. Just nu i den här lilla ankringsplätten är det bara vi som står, för alla står mycket närmare och trängs där borta. Från Algarve. Här är det full ebb. Där ska vi ta dingen och åka in. Vi får nog vänta några timmar. Paradgata. Shopping. Små fina gränder. Och vi fortsätter alltså. Ja, snart har vi gått runt den här lilla placet. Och det var ju gulligt. Men så är det med många. Och långt, långt där ute står vi. Vi står inte bland alla båtar här. Vädrans för de har trängt ihop så många. Ja, då är det bra att vi hamnar.
här duschar man när man står för ankar. Inte så dåligt. Och nu regnar det idag efter en natt med åska, hårda vindar, och regn och allt möjligt. Men ankaret höll. Inga dyningar idag, så vi åker vidare. Då är vi på väg. Lagos and Vilamoura. Fantastiskt. Vilamoura är destinationen. Solnedgång i jättemarinan Vilamoura. Det är onsdag morgon tror jag. Här är marinan. På kvällarna så är det en fontän där borta på andra sidan i marinan. Och månen verkar lätta. Ja, den här marinan är stor. Det är en massa trevliga små shoppar och restauranger och sånt nära. Algarve på solsidan vill jag gå. Här är 20 grader varmt i alla fall. Fina små gränder ner mot vattnet. Och jag blir allergisk. Så något avger pollen annars slag. En fin liten park hittade vi här. Hopp, nu åker jackan av. Det är varmt i solen. Utan tvekan. Vilamoura Beach. Ja. Den kan duga denna. Så här. Nära första advent.
20, 26 november. Härligt. Som kaptenen sa, det är den här seglingen jag har slitit för. Första advent. Det blåser lite grann. Men vi härdar ut. Så här. 4 veckor före jul eller något.